Hej och välkomna till mitt kök. Idag ska vi ju laga en liten rejäl rätt med guldkant på. Vi ska nämligen göra lammfärsbiffar. Att göra lammfärsbiffar är perfekt, för just när man maler lammfärs är det oftast de feta bitarna som går ner i malkvarnen. Och i fettet sitter den goda smaken på lamm. Så att de här biffarna ska vi börja med att knäcka i ett ägg. Och sen ska vi fortsätta smaksätta det här med timjan, vitlök och sen lite dijonsenap för att få lite skönt sting i. Och så en skvätt grädde i. Inget ströbröd. Till biffarna kommer vi servera ruggigt god savojkål. Vi ska gräddstuva den tillsammans med äpple och lite bacon. Så jag ska börja med att strimla baconet för det ska gå först i stekpannan. Fortsätt dra i dijonsenap i biffarna. Det är riktigt schysst att få lite sting från dijonen. Så ta ett par rejäla skedar så vi verkligen får ordentligt med smak. Och man kan tänka på när man väljer lammfärs i butiken, titta så att den har lite så här vit prickigt så att det är mycket fett i det. För det blir mycket, mycket godare. Ja, som du säger, där sitter verkligen smaket från lammen. Ja. Jag tar och börjar steka baconet. Och under tiden när jag står och puttrar i pannan så ska jag ta och strimla upp savojkålen ganska grovt. Och sen äpplet. Ta savojkål och dela på den och skär bort roten. Tänk på att försöka hitta en så spänstig och fin kål som möjligt när du är fan och letar. Men skulle du inte göra det så kan du lägga den i kallt vatten hela huvudet så kommer den återfå sin spänst så småningom. Och savojkålen är en lite lyxigare kål skulle jag säga. Men den har fantastisk mild och fin kålsmak och är otroligt gott att gräddstuva som vi ska göra nu. Men också att göra kåldolma på faktiskt. Jag fortsätter med färsen, krydda med salt och peppar. Men du, nu har vi ingen ströbröd i biffarna, det är ju många som brukar ha. Hur kom det så att vi skippar det den här gången skulle du säga? Men i det här fallet kommer jag använda ren lammfärs och den kan vi steka rosa. Mm. Vilket gör att biffarna inte kommer dra ihop sig på samma sätt. Det enda vi behöver göra är att bara få ihop dem och det gör ju ägget som binder samman det här. Precis. Och sen så behöver vi inte ge dem så mycket saft heller. Vi har både grädde i och sen är lammfärsen lite fet vilket gör att vi kommer få det här fettet. Mm. För i vanliga fall så dryger man ju ut färsen egentligen med ströbröd och grädde eller mjölk då. Exakt. Som gör att det binder upp och så blir det lite saftigare. Mm. Samtidigt så får man också en biff som inte är så känslig mot att man steker en well done. Men nu så behöver vi inte göra det. Nu kan det vara lite rosa i mitten eftersom det bara är lamm. Sen gillar jag, det är många som kan tycka om man gör biffar att de kan bli lite mjukare och inte så stunstiga hårda som om man utesluter ströbrödet. Men jag tycker det är gott när man steker lammbiffar att de kan få vara lite tuggig. Ja, absolut. Och framförallt när man har ett så här tillbehör som vi har idag med gräddkokt kål som är lite så här milt och lite krämigt och gosigt sådär. Exakt. Så det är schysst med lite tuggmotstånd i själva köttet. Ja. Nu har jag strimlat färdigt kålen och den ska få gå ner och sällskapa med baconet i pannan tills den blir mjuk och härlig. Under tiden kommer jag att hacka lite äpple. Vi har valt ett friskt och lite syrligare äpple. Du kan ta till exempel Ingemarie eller Jona Gold så blir det jättegott. Jag fortsätter med lammfärsbiffarna. De ska vi forma till pannbiff, stora biffar som blir färdiga i stekpannan. Då behöver jag kallt vatten, rena händer och sen är det bara forma. Nu håller grädden på att koka in så härligt i kålen och baconet och äpplen. Man ska tänka på att röra runt lite under tiden så att inte grädden bränns, för det gör den väldigt lätt i botten. Kommer jag bara krydda med lite salt och sen är det klart att läggas upp och käkas tillsammans med biffarna. Biffarna är klara och det här är en helt fantastisk rätt skulle jag säga. Men ganska klassiskt handlag egentligen. Gräddkokt kål, det har vi ätit i alla tider men det är otroligt gott och smakrikt med den här rökta sidfläsket i. Lammfärsbiffarna är lite modernt att inte blanda i ströbröd och få den här lite mjöliga känslan utan lite mer köttig karaktär. Och när man lagar sådana här biffar av pannbiff karaktär så tycker jag det ska vara 2 stycken per portion. Inte 3, inte 1 utan 2. Okej, så det gäller att få till en rätt storlek. Mm. Till det här så tror jag att en kall öl skulle sitta som en smäck. Absolut, och någonting som passar bra med en kall öl är faktiskt guacamole och det bjuder vi på i mitt kök imorgon. Mm. Härligt, missa inte det. Hej då!